Värnpliktiga på marinbasen i Karlskrona utnyttjas som grå arbetskraft. De kör civila som inte har någonting med militären att göra och får ingen utbildning efter grundutbildningen. Värnpliktsrådet, en fristående intresseorganisation för Sveriges 16 000 värnpliktiga, slår nu larm i en rapport om ett kompani på marinbasen i Karlskrona. Ekipagekompaniet kallas det efter någon urgammal marintradition, och enligt värnpliktsrådets rapport är det mest meningslösa gäng som finns. En eller möjligtvis två gånger per dag ser de sina befäl. Det tar så här lång tid. Sen får de sköta sig själva i ett rullande schema. Dag ett i veckan kör de en transportbåt till en ö på stenkasts avstånd från marinbasen. De kör fem gånger och resan tar 20 minuter. Resten av tiden får de slöa, slappa, sova, rulla tummarna och läsa ihjäl. Ni blir utvilade i alla fall på det här året. Ja, det kan man väl inte säga. Vi träffade befälet också och vi frågade om den här dag ett, är det en meningsfull militär utbildning eller bara väntan? Ja, det kan ju upplevas så mycket väntan. Det kan det göra. Dag två i veckan kommenderas de till att köra denna gamla före detta Djurgårdsfärja, byggd på 1800-talet. Den kör 350 meter mellan en stor och en liten ö, fram och tillbaks hela tiden. Det här är alltså grabbarna som ska utbildas under ett år för att köra i storm och dimma och hitta mellan grynnor och skär när det blir kris och krig. Men det här var ju inte svårare än att de lät en vanlig tv-reporter lägga till. Detta är vad de får göra en dag i veckan, varje vecka, i 9 månader. Ja, det är klart det är utbildning. Det är det ju. Ju mer man kör, desto bättre blir man på det. Ombord finns inte bara han som styr, utan också en motorman. Detta är vad han gör. Han startar motorn före varje tur och stannar den när de är framme. Det är varje tur som vi startar och stoppar så att säga. Trycker man knappen? Ja, trycker man knappen. Dag tre i veckan är det utbildning, men utan befäl, säger värnpliktsrådet, det vill säga att de gör vad de vill. Det känner inte jag till. Vi genomför utbildning och i så fall med befäl. Ja, det var ett tag som höll ett vapen, om man säger så. Nu har du glömt bort hur man gör då? Ja, det skulle behövas friskas upp lite minnet där om man skulle skjuta igen. Det är en sak som är säker. Och en annan militär övning då? Ja, vi har inte haft så mycket förutom det grundkursen då, som alla har samma. Sen har vi inte haft något mer. Dag fyra i veckan är det jour, det vill säga att de ska sköta kompaniets expedition. Här sitter de och sköter kompaniets expedition. Inkorgen är tom, i utkorgen är det ett brev. Telefonen är tyst. Idag, ingenting. Du har inte gjort någonting idag? Inte ens länge. Jag skulle ha varit utkörning, men det blir inte av. Ingen utbildning? Nej, det är inte mycket utbildning att skryta med. Alltså. Vad tycker du om det då? Nej, det är inte så, det är ingen höjdare precis. Man är ju lagom trött på det nu. Sen kommer då dag fem i veckan. Då heter tjänsten TFF, till förfogande. Sova och vila med andra ord, säger värnpliktsrådet. Nej, man får inte sova utan man ska vara beredd för att kunna jobba. Ledningen säger att de gärna lyssnar till vad värnpliktsrådet tycker, och värnpliktsrådet tycker det här är skandal. Speciellt eftersom det hänt att de värnpliktiga har kört civila företag som skulle ut på öarna och festa, trots att det är förbjudet. Skrota färjan, lägg dit en pontonbro och ge de värnpliktiga det de kom dit för, säger de, nämligen utbildning.